Åh, oh, nej! Åh, oh, jag kommer dö. Hej, hej allihopa och välkommen tillbaka till Splatoon 2 på kanalen Mustastic. Det är jag som är Danne och idag ska vi in i bana 7 och sen 8 till 9 och förhoppningsvis också komma till bossen. Så det blir spännande i sektor 2. Och jag hoppas ni gillar den här serien. Jag tycker det är roligt att spela spelet och jag hoppas det är lika kul att titta på. Så vi får pröva många nya vapen i den här världen, det är kul. Åh, det ska verkligen vara kul att pröva det här vapnet. Okej. Ah, det är en långsam pistol men den skjuter hårt, all right. Hör du, ta den här bomben, vet du. What? Det är så många konstiga grejer som de har för sig här. Ah, det är en ear. En stor sån där ätare som bara äter upp. Hej, kompis. Hej, kompis. Åh, nej. Okej, man kan locka med dem kanske. Det är det som är tanken. Jag fattar. Jag fattar. Jag förstår. Det är nice. De här gillar jag. Whee! Kan man splatta till ordentligt? Åh, nej. Hör du? Nu är du. Nej, ska du inte förstöra för. Ah, just det. Klättrar upp på väggen ändå. Du kan inte störa allt för mycket. Vad är det här nere? Hemligheter. Bra. Inga hemligheter? Tusan. Jag som älskar hemligheter. Åh nej. Åh nej. Ah! Au! Au! Du kompis. Kom hit, jag vill visa en grej. Kolla! Tackar! Ah! Åh nej. Åh nej! Vad läskigt den ska äta. Åh, oh, hör du? Hej! Hej! Pengar! Det är bra. Jag fixar. Fixar allt. Danne fixar allt. Danne fixar. Au! Au! Ooh, pengar! Danne fixar pengar. Danne fixar mera pengar. Åh, nej, ballongen. Där uppe är... Ja, det är bossen. Okej, okay, det är den vi vill ha. Det är grejen vi är ute efter. Okay. Det är den där Zapfish. Hopp, oh, alltså, det är så typiskt mig. Jag ser gallret så bara, det här kan jag åka igenom. Sen så bara, vad vill jag det? Det är inget bra. Hör du? Nej, inget sånt där. Jag gillar inte de där, de är så sjukt bra när man kör när man kör multiplayer. Om man slänger ut en sån och så bara lägger ut på ett högt ställe. Det är så sjukt nice. Hej. All right. Kompis. Kompis, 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 kompis. Kompis, kompis, kompis. Okej, okay, kompis, far ditåt. Oop, far dit, kompis. Nej. Ah, så, yeah, boy. Här är du. Jag är inte rädd. Jag är inte rädd alls. Åh, nej. Jag är lite nervös, men inte räddis. Höpp. Okej, okay, det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. Höpp. Okej, okay, det är lugnt. Jag fixar det. Jag fixar det. Åh. Oh. Okej, okay, vi måste upp på den. All right. Gud, vad irriterande. All right, kompis. Du. All right. Du ska dit upp, va? Ser du all färg där borta? Far dit! Jag far dit! Jag far dit! Jag far dit! Ja! Vilken gul... Den är nästan gullig när man när den inte äter på. Broink! Hej, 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 hej! Nej, min armor! Du kommer dit upp. Vart är kompis? Ah, där borta är kompis. Kompis! Kompis! There's something interesting on the other side of that. Åh, oh, måste ha nyckel! Vart är en nyckel då? Kanske här under. Måste hitta nyckeln, all right? Hemlighet. Vart är hemligheterna? Ge mig alla hemligheter, tack. Kan man få runt på den där? Är det meningen? Det... Det var det inte. Jag hade fel. Men det här kan vara, där kan vara nyckeln, all right? Kolla nu, kolla nu. Kolla inte nu. Hej kompis. Hej kompis. Au, aah. Aah, jag måste ta andra ordningen. All right. Om vi har tur så finns den här uppe. Men vad vet jag, vi kör bara. Vi chatta. Hej kompis. Au.
Varför ska alla göra illa mig? Jag ser att vi är kompisar. Och så gör de illa mig. Det är som att de inte vill ha vänner. Vad var det där? Var det mer? Det var poäng. Okej, nice. Nice surprise, Hopp. Hopp. Hej. Åh nej. Jag trodde den skulle fara iväg. Jag har för bråttom tror jag. Den hade ju gett mig värsta grejen annars. Ah, ja, så kan det gå. Kompis! Jag älskar dig, kompis! Okej. Okay. Åh nej. Okej, kompis. Kom till mig. Wait, måste jag upp i bort då? Ja, det måste jag typ. Annars kommer jag inte upp på ryggen på den. All right, men det är lugnt. Så, då måste jag, bra, då kommer jag upp ändå. Eller jag vet inte om jag måste göra det här, men det är en bra väg i alla fall. Kan jag gå ner här? Yeah. All right. Nej, kom tillbaka. Hej. Ja. Boobies. Ja, boobies. Kom igen. Kom. Jädda. Åh, jag behövde inte den. Ah. Det var coolare så här, okej. Okay? Det kan ingen säga emot. Nu gav han oändligt med mat i all evighet. För så bra vän är jag. Man vill vara vän med, all right? Det är så jag fixar. Jag fixar mat till mina vänner. Oh, Jesus. Kan du inte skjuta mig? Det här har varit jättetrevligt. Hej. All right. Det där är en armor. Och det... När man har... Den i slutet, då får man plus 10, tror jag. Hej, nyckel. Färdigt. Du är förstörd på allting. What? Varför är det en grej? Nu är jag med. Kompis! Ät dem. Ät dem alla. Nej. Okej, jag vill inte upp dit än. Jag vågar inte. Jag kan ändå ner här. Okej, coolt. Blapp. Det var alltså rädda. Det förstår jag. Borde de vara. Wow, Jesus. All right, den där vill jag ha. Ge mig de där. Yes. All right, du där. Du och jag, vi är i slagsmål. Det är vad vi är. All right, vi springer runt. Det är lugnt. Vi fixar det här. Lalalala. Blup. Hör du? Wow. Hej! Min kompis är ner och vill prata med dig. Ät dem, min kompis. Vart är min kompis? Ja, där borta. Han är lugn. Okej, jag måste upp på ryggen på han. Okej, kompis. All right. Hej, min vän. Höpp. Så nära jag var ner där. Jesus. All right, det är lugnt. Yeah, boy. Bam. Yeah, bam. Bam. Som en chef. Ha! All right, coolt. Är du nöjd nu, Gizmo, kompis? Han som fixar allt. Bang. Jag hittar inte scrollet. Vart är det nu? Okej, sektor 2. Och så, vi har klarat av 7:an. Då vill vi göra 8. Hej. För jag gjorde ju om alla. Jag hoppade omkring. Sheldon's request har jag från här. Som han lever till vapen då. Vilket vapen är det då? Jag kommer aldrig ihåg. Det kanske var vanliga brushen kanske. Blup. Oh, du har hero shot. Använd den nu. Åh, snälla använd den. Åh, nej. Det var helt fel mat jag skulle skjuta. Hej, kompis. Hej, hero shot, you say. All right. Den får tillbaka också. Okej, jag är med. Hej, kompis. Nej! Hej, kompis. Nej. Yeah, kompis. Så ska det vara. Köra rakt igenom. Mer och sånt. Vart är... dit. Okej. Okay. Här, det var lite weird. Okej, vi går andra vägen. Jag vet inte varför, men jag gillar det. Okej, jag är redo. Är ni redo? Ni är redo. Moink! Hej! Ge mig hemligheter. Jag ser alla hemligheter. Jag ser inga hemligheter faktiskt. Ge mig alla hemligheter. Ska du ge mig en hemlis så ger jag dig en hemlis. Nej men tackar.
Jag har alltid funderat på att man får tag på dem där. För jag fick tag på en random i... När man körde här Salmon Run. Fick jag tag på en sån i sån här låda man får öppna efteråt. Men innan den så var det som så här, jag har ingen aning vart man tar på dem där. Åh nej, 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 nej! Ah. Hej! Det är fortfarande... Wow! Nej men... Nej, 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 använd allting i mitt område. Hej! Jag gillar dem. Hej! De är ju asfeta, jag gillar dem. Sug på min färg. Sug, åh nej, sug på min färg. Wee! Sug på min färg. Åh nej, min sköld! Åh nej, inte min sköld. Jag som älskar min sköld. Åh nej, åh nej, åh nej, åh nej, åh nej, åh nej. Nu ni, nu ni. Mig lurar ni inte så lätt. Åh. Oh. Okej, okay. Okay, jag kommer att göra slut på färg snart. Åh, oh, det gick bra. Okej. Okay. Ah, dit kommer vi tillbaka. All right, coolt. Vi vill inte tillbaka ändå. Bonk! Bonk, säger jag. Finns något under mig? Det ser ut som något under mig. Nej. Jag vill inte ha någonting under mig. Hej. Kompis. Lägg ägg. Lägg alla dina ägg. Nu lägger du dem. Så lägger du äggen. Lägg dem i en låda. Woo! Så skjuter jag sönder lådan. Huh? Vad är det där nere? Vad är det där? Jag ser dig. Varför? Nej! Varför kommer jag inte åt den där för? Den är så långt borta. Det är en låda bakom den. Den lär ju vara där som den där supergrejen är. Vi måste komma åt den på något sätt. Kanske om man... Ah! Ah, den fortsätter. Ah! Hej! Hej! Storytime! Åh nej, åh nej, åh nej, åh nej, åh nej. Fy, säger jag. Ingen sån där. Jag blir sjukt stressad om de får tillbaka, faktiskt. Det känner jag är så här, det värsta med de där. De bara, boy! Men de är kul att ha som vapen, faktiskt. Det är väl straffet man får ta. Bördan som vi alla får ta. Hepp! Så. Yeah, boy! Hej, pengar! Vad är det här då? Hej! Åh nej, åh nej, åh nej, åh nej, åh nej. Ha! Ät! Åh yes! Fortsätter den? Ah! Alltså den fortsätter så långt ut, det är jättekonstigt. Vad skumt. Ser jag någonting härifrån? Nej, okej. Okay. Ha! Vad skumt. Åh nej. Wow! Skjut min färg. Skjut min färg. Skjut min färg. Skjut min färg. Så skjuter jag på en färg. Ja. Ah. Okej. Okay. Okej. Okay. Ah. Yeah. All right, det här var coolt. Jag tog inte sardinen däremot. Var det sardinen? Har vi missat någonting? Nej, vi tar den här, vet du. Ibland blir det så, ibland missar man sardinen. Det var någon stor cirkel där såg jag slutet nu. Det var dumt. Ska det gå? Yay, bana 8, coolt. Bra jobbat, tack så mycket. Klappa axeln. Bra jobbat, tack, tack, tack. All right, vi klarar den. Och så då har vi till... Boink, boink. You get a ticket. All right, hemlig grej, jag bryr mig inte. Vi far till... Nio. Sen är det bossen efter det här då. Det blir nice, det blir kul. Jag är taggad där, jag vet inte vad det är för boss. Jag har inte sett någon gameplay av det här som är liksom main story. Så det blir kul att hoppa in och splötta runt som man gör. Som jag gör. Jag bara splöttar. Hello, det är jag som är Daniel. Octolings! Va? Och där är mini sapfish. Det är sin 8 sapfish combined. Okej. Okay. Okej, okay, det är en massa småängar som vi ska hitta. Okej. Okay. Åh, oh, okej, okay, så det är en fiende i varje område. All right. Vart är du? Wow! Jesus! Okej, okay, jag måste alltså besegra en. Vart är du? Där är du. Hej! All right, det är coolt. En battlebana. Coolt.
Åh, det här är ju, det är min favoritbana på Battle. Nice. Battle mode. Battle mode. Då måste jag ta min sida först, all right? Åh, nej. Vart är du? Wow. Hej. That's right. Just det. Jag räddar mina vänner. Så. Nej, lurar du inte. Okej, vänta. Hopp. Hej kompis, hej kompis. Nej. Ja. Det lägger bara sånt där med sjukt irriterande. Åh. Gud vad den tålde. Low on ink. Wow. Jag tror det här förbereder en för att köra battle alltså. För man känner att det är exakt det här man gör i battle. Oh, det har en väg upp. Okej, coolt. Ja, fast när man kör battle så är de lite mindre sämst. Då är de lite smartare bottarna möter faktiskt. Eller bottarna möter, de möter ju fin. Man möter ju folk. Fiender av folk. Det är coolt, jag gillar det. Det är sjukt coolt faktiskt. Åh nej, åh nej, ah! Hej kompis. Hej kompis. Yeah. Vem vart är du? Vart har du gömt dig? Fegis. Feglir är det vad du kör. Octaling. Ah! Hej. All right. Jesus. Och så får man 3 för att ta ner en sån. Det är inte så mycket. Hopp. Okej, det är lugnt, det är lugnt. Ha! Hej! Special ready. Nice. Wow! Okej. Nej. Du där, du där, du där, du där. Åh! Ooh! Åh nej, åh nej, åh nej, åh nej, åh nej, åh nej! Åh nej, åh nej, åh nej, du förstör min armor! Ah, tusan! Ah, okej, det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. Ah. Okej, vart är de? Vart är en till? Där uppe, all right. Det är så jobbigt egentligen att få... I och för sig, jag kunde byta mitt vanliga vapen. Glömde bort att jag måste byta. Okej, en kvar någonstans. Okej, förstör den här. Ah. Så, då förstör den här. Yeah! Massa med pengar. Okej, okay, köp här. Har vi sardiner på den här banan då? De har inte gjort. Var finns en sardinis? Kanske här uppe. Åh, jag ser dem stå där. Hej, jag behöver inte göra det. Okej, okay, coolt. Yay, vi tog den. Som en chef. Jag tog en 9. Ja, bara 9. Nu är jag med. Nu är jag med. Nu är jag på banan. All right, då hoppar vi till bossen. För nu är den öppen där nere. Blank. Undrar vem för boss nu då? Förra var det roligt, det var en brödrås. Det var jättekonstigt. Okej, okay, vi ska ha... Den där ska vi ha. All right. Du, jag kan faktiskt bara uppgradera. Men vi gör det före bossen va? Jo, det gör vi. Kolla, och så hoppar vi till starten. Wee! Jag vill bara uppgradera mig. För den... Varför kan man inte göra det på avstånd egentligen? Det är jätteskumt. Wee! Så här. Boink. Okej, okay, jag vill uppgradera... Är det bara alla shots? Hero shots. Eller vill jag ha ink tank? Nej, jag tar shots, tror jag. Upgrade. Yeah! Alright. Alright. Dangerous. Galet. Ja. Dit hoppar vi. Det blir bra. Jag tror vi kan hoppa till bossen, men det kunde vi alltså inte göra. Jag tror jag måste aktivera den först. Alright. Men det blir bra. Boink. För vi är ovanför den här faktiskt. Då gör vi så här bara. All right. Fear of the Octo Samurai. Samurai, de är ju coola. All right, det är lugnt, jag tar den. Inga problem. Eller så dör jag. Jag vet inte, något jag har den i alla fall. Och måste jag ha den där? Hero Roller. All right. Okej, okay. Vill du det så? Boink. Splatt ut det första jag gör. Stort tentakel. Blop. Nej, inte den. Inte av alla saker. Nej. Åh, nej. Åh, jag kommer dö. Inte den. Inte samurajen. Åh, Jesus. Nej. Splats with honor. Okej.
Är på en liten, cykel? Wow! All right. Ah, jag är med. Okej. Wow! Okej. Jag fattar. Hej kompis, hej kompis. Nej! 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 Ah! Jesus! Skämtar du med mig? Det är ju helt galet. Boink. Jag måste alltså få ut massa färg och få honom att bara missa mig när han gör det där. Sen gör så här. Oh! Oh! Okej, okay. Lugnt. Vi färgar ut, färgar ut, färgar ut, färgar ut, färgar ut, färgar ut. Färga, färga! Nej, nej, nej! Ah! Okej. Okay. Ah! Hör du? Jag ser dig och jag fyller dig med min färg. Hur känns det då? Åh, oh, nej. Waylandet, okej. Okay. Ah. Ah, okej. Okay. Jag fattar. Oh, det är så jag ska göra. Okej, okay, okej, okay, jag är med. Jag måste göra det tre omgångar då, antar jag. Gissa så jag fick fisk första. Nej, inte samurajen igen. Det är som en motorcykelknutte kombinerat med samurai kombinerat med en bläckfisk. Jesus. Hej kompis, hej kompis, hej kompis, hej kompis. Okej. Okay. Wow. Wow. Okej, okay, jag måste bara göra lite område först. All right. Åh nej, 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 yeah! Okej, okay, det är lugnt. Färja, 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 åh nej. Färja, Okej, okay, det är lugnt, det är lugnt, vi färjar. Måste få lite mer färg. Splatta, splattis. Splatt, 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 splatt. Åh nej, åh nej, åh nej, åh nej, åh nej, åh nej. Hej kompis. Åh. Känns det där då? Wow! Jesus! Kan du typ inte göra det där? Okej. Okay. Måste göra den här. Okej. Okay. Han går kring i vår slime. Det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. Åh nej, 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 åh nej. Okej. Nu du. Nu du. Nu du. Nu du. Nu du. Okej, okay. Det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. Hej kompis. Okej, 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 jag är helt rädd. Nej, Low Link! Ah! Oh! No! Hjälp! Hjälp mig! Ah! Okej, okej, okej kompis. Hej kompis. Okej okay, kompis. Okej, okay, jag är lite rädd. Lite rädd är jag, men det är lugnt. Åh nej. Åh nej. Åh nej, åh nej, åh nej, åh nej. Okej. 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 Det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. He's reviving up. Nej, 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 inget sånt. Åh nej, åh nej, åh nej, åh nej. Åh nej. Åh nej. Åh nej. Åh! Vad nära jag ska dö där. All right. Okej. Okej. Det var så nära jag skulle dö där faktiskt. Åh, oh, Jesus. Åh, oh, Jesus. En till. Woo-wee. Det var jätteonödigt att jag tog den här andra kraften på den här för att ge mer power i den här faktiskt. Jesus. All right. Nu du. En till. Nu är han crazy. Ska han göra om allting nu så jag måste färga om hela området en till. Tusan. Åh, oh, nej. Åh, oh, nej. Final checkpoint, okej. Okay. Getting serious. Åh oh, nej. Wow! Kan du typ inte göra den där? Det var ju jätteelagt. Okej. Okay. Ah! Ah! Okej, okay, man fyller ut, man fyller ut. Ah! Okej, okay, gör din grej, gör din grej. Jag ska bara göra området igen.
Jag ska splötta hela världen, lilla mamma. Nej, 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 nej. Hör du, lägg av med det där. Ingen sån där tjafs. Ingen sån där tjafs, säger jag. Hör du? Hör du, kompis? Åh nej, åh nej, åh nej, åh nej, åh nej, åh nej. Okej, okej, kolla nu. Då kör jag. Okej, åh, det är vertical swing. Åh nej. Nej. Nej, okej. Okej, det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. Nej. Han har lärt sig. Jesus. Okej. Okej. Han har lärt sig motorcykelknutten. Okej. Nu är du. Nu är du. Åh nej, lovning. Åh nej. Åh nej. Okej. Jag är lite rädd. Men det är lugnt, Fyll ut min färg. Vertical swing? Nej, inget sånt. Det bad jag inte om. Lägg av med det där. Det är lugnt. Kompis. Wow. Okej. Nej. Nej. Okej. Wail on him. Ja, ta ner han. Vanja, end it. Och jag tror vi vann. Yes. Som en chef. Yeah, boy. Splattat och klart. Yeah! Yay! Så bra. Boss nummer 2 nere för räkning. Samurai-motsnitten. Wow, det var helt galet. Bra jobbat, agent 4. Är det bara jag? Alla aktorianer känns som de har gett en feminine touch. Kanske en ny decorator. Feminine, jaså? Va? Det här radion är helt galen. Det är som jag hör någonting annat. Alltså, det är helt galet att höra lite saker omkring man är octocanny. Ibland hör man saker statiskt och ibland hör man folk som man plockar på andra överallt. Jag vet inte, det är flera frequencies. Men, jag hör inte Sheldon. Jag måste gå in i en tunnel eller en hiss eller någonting. Säkert Sheldon! Yeah! Alright! Och så öppnar de värld nummer... Alltså, gud, den där. Så snyggt att den bara, nu tänds den. Boink! Yeah! Alright! Ska bara gå... Jag tänkte man kan hoppa dit, ska man kolla bara hur det ser ut i nästa stället och se vilken färg man har. Men hörni! Tack så mycket för att ni tittade på den här episoden. Hoppas ni tyckte det var en rolig episod. Ifall ni tyckte det var en rolig episod, så lämna en like, en kommentar. Och varför inte prenumerera om ni inte redan gör det. Så ses vi i nästa avsnitt. Då vi ska hoppa vidare i det här. Eller något avsnitt, en annan serie kanske. Kolla! Kan vi kanske se vart det är. Vart alla grejer är. Jag vill se. Där är bossen. Det fick man se. Okej, breaker speed. Okej, coolt. Det var det enda jag fick veta. All right. Till nästa gång, det är jag som är Danne. Och hej då!